something on my radar. Looks like a fog bank, and it's moving straight toward us. He's crazy. There's no fog bank out there. Lennart Karlsson. We wish you all the best for the moment. Mycket sånt behövs det. So who do we have here? My name is Sylvain Estadieu, French swimmer, living in Sweden now. Really excited to do Sweden's longest swim. You are actually a person who's going to do this in a bit different way, actually in two different ways. What's the difference between you and the rest of the guys here? I'll be trying to do it in butterfly, so that will be by far my longest butterfly swim so far, also without a wetsuit. Also without a wetsuit. So my goodness, we wish you all the best during your swim. Thanks a lot. David Barra from New York. From New York, and you come all the way to swim the Widerstrand swim. Yes. How come? That's the right answer, right? Yeah. How come? Well, I heard good things about it from my friend Leonard, and it seemed like a good place to escape the heat wave that we're having in New York this time of year. So. So you're going to do it by having this long cold swim. Well, it's not that cold. And hopefully won't be that long, but we'll see. I wish you all the best. Thank you. Magnus Wilson från Ystad. Jajamensan. Och det är ditt första Widerstrandsim. Ja, det är det. Första långlopp överhuvudtaget. Det känns härligt. Ja. Yes. My name is Paul. I'm from Poland. I'm gonna swim the full set today. You're gonna swim the full set. How did you hear about this race? Actually, when I were in Poland, I found in the newspaper the information that I took from Sweden. Yeah, and I was sitting and reading. Then the newspaper were threw out by my mom, and I were looking for the race in the Sweden actually. And 1 week ago, I found it. And I. So you've only known for a week that you're going to swim, yeah. But I hope you've been preparing longer. Yeah, I'm preparing almost half my life. So. Fantastic. Då har vi en herre här som står och smörjer sig ordentligt. Ja. Och det har en särskild anledning. Du tänker simma utan våtdräkt, tror jag. Det gör jag. Det gör du. Och ditt namn är? Lennart Larsson. Lennart Larsson. Margaret Fredriksson kommer från Norrköping. Då hoppas vi att du får en fantastisk resa. Tack så mycket. Hoppas jag klarar det. Det tror vi på. Joakim Larsson. Ja, för Värnamo simsällskap. Ja. Och du har gjort detta förut? Ja, förra året. Ja. Känns det idag då? Du vet exakt vad det är in på. Just nu så känns det inte riktigt hungra kan jag säga. Men jag hoppas du gör det om en timme eller någonting när man ligger i och har kommit igång. Ja, det är ungefär 14 grader varmt i luften och 18 säger de i vattnet. Hej, jag är Preventer. Jag kör min livets största utmaning och simmar 21 plus kilometer simning. Första målet är att kunna göra klart den, men jag skulle kunna gärna prestera lite bra idag också. Vad har du för förhoppningar om tid? Själva simtid under 6 timmar, men att komma i mål runt 7 timmar. I thought you were happily married. Not that happy. Fog bank out there. Hey. There's a fog bank out there. Men det är lite dimmare. Jag ser ingenting. Det är lite dimmare. Det viktigaste är ju att man inte skyller ner sig för mycket. Inte att dricka mycket. Och lyssna på kroppen. Och lyssna på vad vi säger. En sak är säker, diskade blir vi på ett eller annat sätt. Det blir jävligt rena. Så, det är ju lite dimma, obetydligt, bara med.
Men vi ska göra så att ni kan hålla er till båtarna. Vi ska inte köra alldeles för fort så att ni kan följa båtarna till första bojan. Och sen hoppas vi att man är borta. Båtarna, de kommer ju från där borta, om ni ser dem. Den har du kvar. Hallå! Hallå! Nu kör vi. Och där har starten gått för det andra Vidarströmsimmet. Blåsigt börjar det bli och väldigt fuktigt, men vi hoppas att solen ska titta fram. Och den första regnstänken kommer nu också här. Har vi den första kontrollstationen, ingen simmar har nått hit än. Vi har nu varit igång i dryga 40 minuter. Har vi den första simmaren, Ryan Proventure, som närmar sig första stopp, Funtabo. Dimman har börjat lätta ganska rejält. Vi är glada för. Det har varit en tuff morgon både för simmare och för oss båtar. Här kommer deltagare Emma Claesson, Lennart Claesson och Joakim Larsson. Här kan man välja att gå upp på land eller bara stanna till vid den här flytbryggan som har lagts här. För att simmare som vill simma fort ska kunna spara lite tid. Känns det här? Jag har kramp i underbenen, eller från höften och neråt. Det är lite jobbigt. Helvete. Jag måste ha något att dricka. Ja, vi kallar oss yngsta deltagare. Men de bara krampar hela tiden. Vad är det här, Lennart? Är det Piggelin? Jag har kramp hela jag. Har du skönt mig? Ska du äta banan? Ja, det var de tuffa pojkarna där. Ja, det kommer så. Tar du denna så sticker jag vidare. Jag lämnar de tappra simrarna, Tony. Fem och en halv kilometer till nästa kontroll. Många förväntansfulla har samlats vid Ekens camping för att se när simmarna kommer in. Solen har också tittat fram. Härligt för simmarna, men det har också lett till att blåsten har ökat något. Och det har också gjort att det blivit lite vågor. Jag kan rapportera lite tuffare simning ute i Vidarstön. Men just här ser det ganska mysigt ut. Ja, vi är första simmare, Ryan Proventure, som kommer upp i vattnet här.
till Ekens camping. Imponerande. Och första man, Ryan på Venture, har stått här en bra stund och laddat batterierna med mat och dryck. Jag rapporterar sjösjuka, sjögräs och en tuff sträcka med ganska mycket blåst och vågor. På med mössan, hoppa igen. Har du siktat fortfarande på din tid? 7 timmar. Yes. Enligt plan. Tjena. Hoppas vi du får lite snällare simning in. Välkommen! Nej, jag är alldeles för dålig för att sånt här. Det kan vi inte tro när du är här redan. Tjena! En liten pip på den. Nej, jag menar inte riktigt. Nej. Nu är du bara sista biten. Hur känns det? Ja, just det. Ja, nu är jag slut. Hur känns det i axeln då? Jag har ingen styrförmåga längre. Nu ska jag veta grejen. Har vi de duktiga ungdomarna från VSS som nu har avverkat ungefär, ja, en tredjedel av sträckan. Och de har våtträckt precis som de står här. Härligt! Ja, vad svårast nu Lovisa med detta? Vet inte. Vad tycker du det är? Hon fick en stöd. Det var vågor, sa hon. För alla de som har samlats för att ta emot simmarna när de går i mål vid sundet, så har det här kommit att bli en riktigt härlig sommardag. Lite vindigt, men väldigt skönt i solen. Och nu börjar faktiskt den första simmaren att närma sig sundet. Så ganska snart får de här människorna anledning att jubla och välkomna Ryan Proventure till sundet. Som en liten prick där ute är nu Ryan Proventure på väg in. Och här har vi en kille som inte tänker ta det lugnt in i mål. Utan med en spurt närmar sig bron som utgör målet för Widerstensimmet 2012. Ja, grymt imponerad av denna man. Jag har ju själv simmat några meter, men dock inte i sånt här vatten. Jag fattar inte att man bara klarar det. Applåder! Ryan Proventure! Först i mål på Widerstensimmet. Så här ser man ut när man just har avslutat Widerstensimmet. Går för egen maskin. Jag tycker han ska inte ha lite fler applåder. Han har gjort en sån bedrift. Jag har gärna för. Först så måste vi få det absolut viktigaste, det är dagens medalj.
går och trampar ner lite. Klockan är 13:30 och här är nyheterna. Igår var det långdistanslopp i sjön Vidösten i Värnamo. Ett 21 kilometer långt simlopp som man kunde välja att simma hela eller delar av. Av de 23 som simmade hela distansen kom 12 i mål och 11 fick bryta. Snabbast var Ryan Provencher från Växjö. Han simmade strax under 6 timmar och 44 minuter. Frida Fält från Värnamo var enda kvinnan som simmade hela distansen och hon simmade på 10 timmar och 4 minuter. Det sätter punkt för dagens sista lokala nyhetssändning. Jag heter Rebecca Monterius. Radio Nowhere med Bruce Springsteen hör du här i högtryck i P4 Kronoberg. Ja, i helgen avgjordes Sveriges längsta simtävling, Vidöstern simmet i Värnamo. Och då simmade deltagarna 2 mil drygt, 21,5 kilometer. Och det var 23 personer som deltog, men bara 12 av dem tog sig i mål. Och först över denna mållinje, om man säger så, med simning var Ryan Provencher från Växjö. Grattis, Ryan! Tack så mycket. När du nämner de här sträckorna då, när jag hörde det här först, jag har 21,5 kilometer, ja, tänkte jag. Och sen var det faktiskt Simon här som kör nyheterna som sa det att du, det är 3 stycken Vansbrosimningar på raken. Det är 7 stycken Vansbrosimningar. Ja, 7 stycken Vansbrosimningar. Här ser vi resterna från Vidöstensimmet. Det sista från år, en banan! En halv banan som glider i mål! Ja!